Den blå kappan, en bok som passar på B- och C-nivå. Sara är en ung kvinna som lever ensam. Och hon tycker att det är ganska tråkigt. Hon skulle gärna träffa någon och bo ihop med och laga mat tillsammans med. Någon som hon kan älska helt enkelt. En dag är Sara ute och går och det är ganska kallt. Hon fryser. Hon går in i en affär för att värma sig. Och där inne säljer de begagnade kläder. Sara hittar en blå kappa som är så fantastiskt fin. Hon provar den och den passar perfekt. Så hon köper kappan trots att den kostar mer än vad hon egentligen har råd med. När hon känner med händerna i fickan på kappan så hittar hon en lapp. Och hon tror först att det är någon inköpslista som någon har glömt. Men det visar sig vara kappans förra ägare som vill ha kontakt.